Hej och välkommen tillbaka till mig. Det här är min lilla kompis Ulri och hon kommer inte sitta kvar så länge. Det blir lite konstigt för ryggen. Det hände någonting med Redstone-minen. För mig, det funkade. Jag ska visa varför. Så kan ni ju sen skriva i kommentarerna varför det inte funkar för mig. För det har uppdaterats. Vi kör Adventure Mode. Ja, vi kör. Som sagt, någonting hände. För det är liksom, alltså det slutar funka. Så jag har ingen aning vad som hände. Sen här mitt hand och här. Jag har fått en grej. Ni ser, det är ganska mindre ut. Och shit! Och zombiesarna har blivit mer aggressiva. Och så står det liksom Ruse, Intercession, Goals to Recall to Nedpol, Compete, alltså man ska klara alla pussel. Som sagt, nu stormar det ute så att, bra dag att spela. Det här är ju nu nytt, oh shit! Ja, lite dåligt att Creeper kan förstöra kartan, och det ska man inte kunna göra. Så att för mig är det en tumme ner. Nu är jag på fången minus där. Så för mig är det ett minus. Som sagt. Men jag vill inte ha. Det går ju inte att sticka och sätta ut. Så det är ett minus i sig. Så den som byggde banan måste ha inte tänkt sig för. Och vi börjar i rum 1. Destroy the Creeper. Och då är det så. Start vid objekt 1. Check out the intolerance to query. Då trycker jag på den här. Och sätter ut den. Då får jag en nether. En ledder. Men då ska jag hit. Jag kan inte sätta ut den. Alltså, jag trycker, men jag kan inte sätta ut den. Och har ni en bra kommentar? Vart jag ska sätta den, eller gör en video om det här. Alltså det fuckar upp mig. Och vad fan gör en creeper där? What the fuck? Okej, jag borde inte ha gjort det där. Så det, någonting har hänt. Jag kanske kan gå in här och pilla på den där. Ja, alltså någonting har hänt. Så att jag kommer inte att spela det här. Nu kommer jag bara att köra det vanliga för att det här kartan har gått sönder. Eller så har den som gjort spelet inte uppdaterat den ordentligt. Och det stör mig lite grann.
Så vi kan köra Fallout, mashup. Så kan vi ju kolla på det. Check med min lille vän. Jaha, då måste jag ladda ner den. Självklart. Genom att jag köpte den här lilla gosedjuret. Jag är ett Pokémon freak. Så jag har Pokémon på Nintendo. Pokémon gul, silver tror jag. Och 99. Så väntar jag på, vad heter det? Pokémon Ultra Sun ska släppas. Och när den släpps då ska jag självklart göra en vlogg på det. Och även ett first impression på det. Det är ju som sagt ett, mina syskon utmanade mig, eller jag har liksom sagt till mina brorsor att vill de göra mig glad, då ska de köpa Pokémon. Vill de göra mig besviken, så ska de köpa vad som helst. Så jag har min lilla Eevee. Jag ska köpa de andra. Ja. Som man ser, man börjar liksom bli... Har alla spelat Fallout 3, 4 och det här nya? För det är alla vissa grejer. Vi kommer att göra så här, gå runt, ligga, nej. Crafting, så det, då kan man flyga runt så här och då kan jag... Alltså man börjar vid den här macken, annars börjar man i Vault någonting. Då går vi upp hit. Här har vi staden som huvudkaraktären bor i. Så man spelar Fallout 4. Och då får man hunden Dogmeat eller vad han kallas. Han är inlåst där, för då ska man hit. Ta ben. Eller bone. Och det där är kartan. Så det tycker jag är lite kul. Och det där är Woodsvärd. Jag vill ta lite utrustning här. Skor ska vi ha. Så. Då ska vi bli vän med hunden. Okej. Bli vän då. Så. Nu är jag min vän. Och det som är så roligt med det här är att grisarna ser ut som bävrar. Fast som låter som grisar. Kor har liksom tvådelat jinkmän. Hönor ser ut som hönor. Det tycker jag är lite synd. Får ser ut som att de vore liksom så här zombie. Men det är som, jag har spelat det här spelet jättemycket. Det där är porten till Nether. Oj, min hund är hungrig tror jag. Det här är en alpaka. Som ser väldigt knuffig ut. En liten kyckling. Det här är porten till Nether. Och det ser lite konstigt ut. Men vi kan gå in. Oj, ja, ni ser. Ja, det är två portar. Men ni ser. Jag ska ut ifrån. Dogmeat! Ja, ni ser. Nu hamnar porten där och porten är där. Och min hund är död. Damn. Ja, så ni vet. Så att det här är två, tror jag, gratis versioner som man kunde ha. Redstone Mansion och Fallout. Det är typ så här gratis varianten. Bibor, ni vet hur de ser ut i vanliga Minecraft. Här ser de ut som människor. Liksom. Ja, men vad är det där då?
raw pork. Men annars är liksom, annars är ju. Ska man hitta bara en häst? Som sagt, jag spelar så sällan så jättemycket Minecraft på grund av att jag är inte sånt fan egentligen i sig. Men det här är ju som sagt ja men alla spelar liksom vad de vill. Men det här är ingen recommendation, alltså det är som man kan inte göra vad som helst i det. Liksom jag tycker där. Så ska det hända någonting, men det händer ju ingenting. Och jag vet inte om det där är typ ett... Där, det är ett plan! Nu ser jag det, ett flygplan. Så att... Jag kommer inte att rekommendera liksom... Ja, just den här mappen, för alltså... För det är inte stor. Och man blir som... För liksom där borta har ni ju... Nuketown, som den heter i trean. Jag har mat i ugn som jag måste ha koll på. Jag bor i en liten etta. Så kanske jag kommer synas så småningom. Så det här inne är Nuketown. Ska hitta ett berg. Här har vi ett berg. Så alla byggnader är inte som... för de är bara att plocka ut lite granna. Nu ska vi hoppa ända upp hit. Alltså, det är en stad. Hela det här är en stad. Allt det här. Om vi tar oss lite längre bort. Här har vi ett får. Så kommer ni få se någonting som jag tror ni känner igen. Och sen är det ju som ett val man gör i fyran, vilket, ja men om du vill hjälpa något. Ska vi se här. Jag är fortfarande i stan. Det ska finnas en luftskepp här någonstans. Om det är någon annanstans. Okej. Oj. Det var ett hjärta åkte. Och sen där ser ni ju den andra staden, som dock jag inte kan namnet på. Mitt Fallout 4 har ju fuckat upp. Så jag kan ju bara starta igen ett spel och låser det sig och de här extern packen som jag har, de funkar inte heller. För de fel på den där grejen. Så här borta någonstans ska luftskeppet vara. Nu här ska vi gå in och kolla. Oj. Där har vi ena staden. Som tyvärr jag inte kan namnet på. Kan ni det så kan ni jättegärna kommentera det här i beskrivningen. Och nu anstränger jag mig lite grann i rösten för att jag har täppt näsan. Det här är ena staden. Här är en stad också egentligen, men den är typ vår, typ monster och sånt i. Men som sagt, vet ni vad felet var i Redstone Mine? Snälla hör av, alltså kommentera, liksom, jag är jättebesviken för jag är jättegärna vilja spela det. Där! Där uppe! Där! Har vi liksom Redstone Mine. Men nu vill vi se klockan tickar och jag hoppas att ni gillar det här. Så får ni kommentera och snälla ge mig jävligt bra anledning varför inte jag kan sätta ut ledder i Redstone Mine. Så vi ses imorgon eller nästa vecka. Hej då! Och jag hoppas verkligen ni gillar det här. Ja, jag tyckte 10 sekunder kvar. Men jag säger då liksom hej då! Och min IV också. Hej då!